Yes, nu är det fredag igen och vi är igång med avsnitt nummer 2 här från Studio Bronx. Woho, får lite applåder. Vi har fina gäster i soffan och vi har ännu finare gäster. Eller, nej, vi ska inte säga så. Vi har fina gäster här också. Programledare idag är jag själv, Robin Danehav. Thomas Wenström, Anna Pensar och kvällens föreläsare, Kristina Alexandersson. Tänk att jag behöver 3 stycken programledare. Vi är väldigt stort. Vi är omvända förhållanden här. Men vi kommer bjuda på mera Nils Prylar. Vi har fått flera requests som så här, vad är nästa grej, vad är nästa grej? Men det säger vi inte. Men ni får se snart. Men först, Kristina, take it away. Tack. Åh, vad roligt att få vara här. Jag heter Kristina Alexandersson. Jag är chef för internet i skolan och jag blev inbjuden för att prata om mitt fotoprojekt som heter CC Clones och egentligen avslutades i och med årsskiftet 2011 på nyårsafton. Man kanske ska ge någon sorts bakgrund. Jag tar alltid för givet att alla vet. Egentligen så började inte med att jag tänkte att jag skulle göra 365 bilder under 2011, utan allting började med att jag blev förälskad. Och jag blev sådär innerligt förälskad, sådär som man bara kan bli i någon annan, kanske i någon annans bilder. Det var i de här bilderna utav Stéphane Delou. Han är en fransk fotograf och under 2009 och 2010 så fotograferade han 365 bilder med stormtroopers. Och jag skulle åka med mina barn på semester och så sa jag till min mellanson: du Aron, ska vi inte köpa 2 stycken såna där Star Wars-gubbar? Så kan vi göra lite Stéphane-bilder. Och Aron var lite svårövertalad, kan jag lugnt säga. Han var inte så sugen på just de gubbarna som jag ville ha. Och det var 2 kloner, för jag ville ju inte göra riktigt samma sak som Stéphane. Jag ville göra lite, eller ja. Jag fick min son att köpa de där leksakerna och så ägnade jag åt sommaren åt att leka med dem och fotografera. Och någonstans på vägen så blev det där, jag kanske också skulle kunna klara att göra ett 365-projekt. Gör man det? Grejer man liksom 365 bilder under 1 år? Det liksom finns någon sorts utmaning i det. Grejer man det i vardagen? Fixar man det med barn? Jag har 3 barn. Alltså, kan man ta en bild om dagen och få det att kännas levande? Jag var ganska tveksam och från början så var tanken att det skulle vara Arons kloner som skulle vara huvudpersonerna. Men, och det skulle vara 2 stycken, men de fick ganska snart, de blev ganska tråkiga klonerna av många skäl. Jag blev mer förälskad i stormtroopers och så flyttade det in en stor stormtrooper och så en liten Lego stormtrooper och så blev de till stor del huvudfigurerna under det här fotoprojektet. Den här bilden ingår faktiskt inte i fotoprojektet utan ligger utanför. Den är tagen i somras, den är tagen hemma med min fisheye. För fisheye var också en sån här, det måste man ju bara testa och se, går det att göra? Och idén var aldrig egentligen något annat än att jag skulle se om jag klarade av 365 bilder. Jag triggas av flera saker med de här figurerna. Dels är det att det är män. Jag tycker det är spännande att mäns relationer nästan aldrig skildras. Sen tycker jag om att de här maskinerna, eller människorna, ofta skildras som maskiner. Och sen så, jag vet ni som har sett Star Wars, jag är ingen stor Star Wars-fan, man kan tro det. Men jag tycker de är lite töntiga. Men de här är liksom elitsoldater, alltså mördarmaskiner. Och då funderade jag mycket på, kan mördarmaskiner känna någonting? Kan de ha en relation till en familj, till barn, till... Den här bilden är otroligt förtjust i. Den blev jag introducerad av Joakim Jadenberg på hans konferens. Och så hade han valt 4 kvinnor, alla jättevackra. Och han hade alla bilder på kvinnorna. Men på mig hade han valt den här bilden. Så här är då jag. Ja, mycket av mitt år har handlat om just familjeliv och familjeliv med hjälmar och mäns familjeliv, ifall det ser ut som vi tänker oss eller om det kan se ut som man ser ut på ett annat sätt. Det man kan säga är att jag började ganska smått och ganska litet med lite hjälp av en del vänner som delade mina bilder. Jag har delat alla bilder under Creative Commons. Alla bilder och tanken har inte varit att jag skulle
undersöka för att Creative Commons fungerade, utan tanken var att undersöka ifall jag kunde få fram bra presentationsbilder, alltså PowerPoint-bilder, som jag kunde använda när jag föreläste. För jag använder nämligen alla bilder när jag föreläser. Det är därför de ser ut på ett ganska enhetligt sätt. Ganska stor blank yta med två gubbar i ena sidan eller ena hörnet. Det är för att jag ska kunna lägga något text vid sidan av. Väldigt smart. Överhuvudtaget. Jag har också funderat mycket på ifall män leker. Jag tror att de gör det. Jag tror att de leker mycket mer än kvinnor. Men de hoppar sällan hage, tror jag. Den här bilden är också en av mina favoritbilder. Också tagen med fisheye. När jag la upp den på Flickr så var det någon som kommenterade och sa så här: jag vill också ha en sån där stormtrooper-dräkt. Och jag bara, nej, men det vill jag också, svarade jag. Ja, men jag trodde det var riktiga, säger då min kompis. Jag undrade hur stora legogubbar du hade. Så att någonstans på vägen så finns det de som luras av att det här är faktiskt levande människor och inte små plastleksaker. Det här är min äldsta sons favoritbild. Det är den bild som har blivit googlad flest gånger av mina bilder. För han kan inte hitta min bildström, så han googlar på stenkulor. Och då hittar han alltid den här bilden. Här är min yngsta sonens favoritbild. Jag har lovat honom att visa den också. Han tycker den är snygg. Det här är en av mina favoritbilder. Jag tycker om det här med relationer. Håller män varandra i handen eller inte? Jag tror att de kan göra det. Paraplyer. Alla mina bilder är också faktiskt tillägnade en och samma person. Jag hade inte klarat av att ta 365 bilder om jag inte visste att det fanns en mottagare på andra sidan. Och hon heter Karin. Karin Axion. Och hon har ett paraply på sin Twitterbild. Så det finns en hel del bilder som är tillägnade henne. Och då finns paraplyet med. Här är det Mary Poppins. Jag har också i samband med det här fotograferandet fått en hel genre med bilder utav mig själv när jag fotograferar mina gubbar. Det här är från i somras hemma hos IT-mamman. Det är hennes man Stellan som står närmast kameran, så jag och så är det min man tvärs över, och ni ser alla att alla är jätteintresserade av att fota stormtroopers precis som jag är. Så här blir bilden. Min bild alltså. Jag vet inte så mycket om deras. Det här är min kollega Pernilla och jag på Fotografiska museet. Nu försöker jag instruera henne att jag ska använda hennes mobilkamera för att fota den lilla stormtroopern som står på hennes kakfat. Så hon ska hålla den precis rätt. Ni ser hur koncentrerad hon är. Bilden är tagen av Linda Svanberg. Så här blir bilden. Det här är nog min... Ja, vi lämnar den. Den är tagen av min man. Och när han tog den bilden så la han upp den som en kommentar under bilden. Och så sa jag så här, men var hittar du den där människan någonstans? Och så visade det sig att det var ju jag som låg där och fotograferade i gräset. Och mina söner cyklar bredvid och tycker att jag är väldigt tråkig mamma som aldrig kan sluta hålla på med den där leksaken och aldrig bli nöjd. Bilden blev så här. En annan sak som jag är väldigt mycket för att möta, alltså mina föreställningar om vad män och män inte kan, vad stormtroopers kan och inte kan. Och jag har tre barn som är pojkar och jag har inga dockkläder. Jag har inget rosa hemma. Och när jag började fotoprojektet så hade jag nog inte tänkt att de här skulle ha rosa heller, men så hittade de här rosa skorna och då var det bara sådär, åh gud. Det är klart jag ska få dockskor. Så då köpte jag faktiskt dem. Den här bilden har jag tagit inte så långt hemifrån. Och då var det en bil som stannade precis bakom mig. Och frågade ifall jag mådde bra eller inte. De var ute och övningskörde i området. Så de stannade. Är det säkert att allting är bra? Jag bara, jo, jag fotograferar bara. Så det är inga problem. Och så där, det har ju hänt en del gånger. Det här är Björn Falkeviks hyllning till mitt bildprojekt. Här är min kollega Love Nyberg som fotograferar mig på toppen av Fiskartorpet när jag håller på att fotografera. Det här är den bilden som jag älskar allra mest av alla metabilder. Det här är taget av min mellanson Aron.
han var med mig en kväll och skulle fotografera. Och, eller jag skulle fotografera. Och det var ju fantastiskt ljus. Ni ser ju själv, det är fantastisk solnedgång. Och så har Aron precis fått en ny kamera. Så han ska gå med och fotografera. Och så säger han så här: mamma, jag har fått värsta bilden. Jag har värsta bilden. Och det gick så jäkla bra. Och jag fick blixten att funka. Du ska se, den är så himla bra. Jag har gjort liksom värsta grejen. Och jag bara, den är hur bra som helst, säger jag till honom. Och så säger han så här: det finns bara ett fel. Det är att du är med på den. Om vi klipper bort dig liksom, så blir den perfekt. Efter lite övertalning så fick jag Aron att acceptera att jag skulle faktiskt vara med på bilden och att det fanns en poäng med att jag kanske var med på bilden. Och så försökte få honom att dela den på samma sätt som jag har delat mina bilder under Creative Commons. Och sa så här: men kan vi inte lägga upp den på internet? Och så lägger vi upp den under en fri licens så att andra får använda din bild och få visa liksom, så här gick det till när vi fotograferade den här bilden. Vi kan lägga den under en CC-licens. Det betyder egentligen bara att vem som helst får använda din bild. Och de behöver inte fråga dig om lov först. De behöver bara berätta att det är din bild. Och tittar han så här skeptiskt på mig, så sa han så här: du, jag vill att de frågar mig om lov först. Så det blev ingen Creative Commons där inte. Det här är också en av hans bilder. Och så här blev de en bild av den här fototillfället den där kvällen när de hoppar hopprep. Det är inget hopprep utan det är ståltråd. Så här kan det se ut när jag fotograferar. Jag ska tacka Björn när jag ändå är här. Och säga det att den där ficklampan som är uppe i hörnet, det är ett lån av Björn. Och det har hjälpt mig mycket i min lilla fotostudio. Och så här blev bilden sen. Ja, Creative Commons. Det har varit... Ja, jag är ju skolombudsman och jag tror på Creative Commons. Så att det har varit naturligt att dela under Creative Commons. Och från början så var jag väldigt smickrad när de på Tumblr använde mina bilder och bloggade dem. Och de skrev en liten länk att det var Carl Alexanderssons bild. Och så småningom så hamnade jag på någon liten amerikansk blogg som skrev om något annat. Och så använde de en bild och jag blev alldeles jättesmickrad. Jag tänkte så här, ja det funkar. Folk använder ens bilder. De hittar ens bilder och hittar ens material. Och en dag så kom det en pingning på Twitter från en amerikan som hade sagt så här: jag har bloggat ditt fotoprojekt. Och så hade han bloggat det på den här bloggen. Och jag tänkte, jaha, det är en liten fotoblogg som har hittat mitt fotoprojekt. Ja, vad roligt. Det var bara det att det var inte någon sån här... Jag trodde att det var en liten fotoblogg. Den var inte så liten, den var ganska stor. Och han blev återbloggad på Boing Boing som sen blev återbloggad på... Alltså det var som den värsta bloggbävningen som skedde där. Och jag var sådär, oj, kunde det här hända mig? Och helt plötsligt så hade alla föreställningar om att jag hade någon sorts familjeliv och män. Och diskussionen handlade om ifall stormtroopers kunde ha barn. Och ifall en plast Hasbro-leksak kunde ha en Lego-son eller inte. Och ärligt talat så hade inte jag ens funderat över det. Men diskussionen var många gånger på den nivån. Det tog ett tag innan vanlig media plockade upp projektet, men i oktober, den 24 oktober, så valde Daily Mail att skriva om mitt projekt. Och jag blev både utgiven i deras tidning och i och med det, det är nämligen så att internet spelar inte så stor roll, tror jag, i vanlig media. För ens vanlig media har skrivit om det, så då kontaktade Aftonbladet mig. Och så skrev de också en artikel. Och då sålde jag faktiskt mina bilder och min sons bild till Aftonbladet glatt. Och någonting hände. Det här är min fotoström. Det ser ut som att jag inte har några views. Sådär. Där mellan 30 september och 21 oktober ser det ut som att jag har ett rakt streck. Ungefär varje dag så har jag väl 5-6 tusen views. Och sen så kommer Daily Mail och det var inte så stort. Det var 40 000 views. Det är alltså inte så stort i relation till Aftonbladet som genererade 174 000 views. Och jag kan säga att alltihopa beror på att jag valt att dela det fritt under en Creative Commons-licens. Och jag måste ju ta med Wired också eftersom jag har min kollega här. Hon sa det när hon såg det. Åh! Gud vad avundsjuk jag är. Det här är faktiskt en av de bloggposter som jag är mest stolt över. För han säger det är inte bara det att hon skildrar stormtroopers vanliga liv. Utan hon delar dem också fritt under Creative Commons. Så han hade liksom fattat att det där Creative Commons var viktigt för mig. I och med att jag får så mycket uppmärksamhet så
börjar hända saker i min mailbox också. Helt plötsligt kommer ett mail från en amerikan. Han heter John Chadwick och så säger han så här: jag var med min fru på någon, jag vet inte vad, på någon mässa som typ alla borde känna till. Och jag har fotat en bild och jag bara vill dela den med dig. Och så ser bilden ut så här. Det är liksom en riktig stor stormtrooper och en liten stormtrooper, fast de är utklädda. Och det gjorde ju att jag var tvungen att svara, för det är ofta så jag gör. Så jag gjorde en egen version. Det är det som är fördelen med att jobba med plastleksaker. Man kan liksom styra och ställa. Den här bilden är ganska rolig. Den här är från oktober 2010. Den här bilden har gjort i många versioner. Det här är den första versionen av den här bilden. Sen kommer den att se ut så här på sommaren 2011. Det här är en testversion för en bild som kommer att se ut så här i slutversion. Som nu 2011 blev den här versionen. Men i höstas så var det också den här versionen. Och det där med att få genomslag, det innebär ju inte bara det att man är snäll och alla talar om att det är ens bilder. Det finns ju också de som lånar ens bilder och vill vara en. Det är också häftigt. Alltså det där plagiatet. Och helt plötsligt så har jag fantastiskt, alltså jag måste ju kalla dem det, eller fans. Det är så pinsamt jobbigt, men jag har fans som bara reagerar så: nej, det där är ju Alexanderssons bilder! Och så går de igång och så blockar de här människorna, skriver meddelanden till dem och förklarar, så där får du inte göra med Kristinas bilder. Och jag blir liksom väldigt rörd och känner, ja, vad glad jag blir. Bilder kommer att skapas väldigt mycket utifrån andra bilder. Det här är ett rent plagiat av en bild som jag går förbi varje dag på mitt jobb som ser ut så här. Den här kvinnan, och sen har jag bara bytt ut min kvinna mot min vackra stormtrooper. Det är ingen som tycker han är vacker, jag tycker han är jättevacker. Och den här bilden måste jag också berätta. Jag vet inte vad jag har för tid. Jag får berätta, den här måste jag få berätta lite om. Ja, ni måste, den här älskar ni. Jag har en god vän och granne, hon heter Linda Svanberg, och ni har sett en bild av henne. Jag skulle ha ett möte som var ganska jobbigt. Vi hade haft en konflikt och så tog jag den här bilden precis efter det här mötet, och så kom jag in till henne och så sa såhär: det måste varit skitjobbigt det där mötet. Man ser ju på den där bilden, the usual suspects, och du är nummer två. Det är alltid du som blir utpekad som skurken. Det syns ju långa vägar. Och jag bara, nej, det var inte det. Jag ville bara göra en parafras. Så ibland så tolkas det in en hel del, mycket mer i bilderna än vad det var tänkt att det skulle vara. Ja. Ett år har gått. Jag har tagit massor med bilder. Och jag har tagit många fler bilder än 365. Och det gör också att jag har inte bara... Jag började min hommage till Stefan. Och det var det till en början. Och det var ganska tarvligt. Och många bilder skäms jag över och tycker ser anskrämliga ut. Men idag så ser jag också att det finns många som gör hommage till Kristina Alexandersson. Som den här. Tack. Tack så mycket. Helt fantastiska bilder. Jag är så fascinerad över hur de här plastleksakerna kan se levande ut. Och liksom, det ser ut som de har känslor och tittar på varandra. Ja, det är väldigt spännande. Det är väldigt spännande när folk kommenterar och säger så här: han ser väldigt ledsen ut idag, Kristina. Och jag bara, nej, han ser ut som man alltid gör. Nej, han ser jätteledsen ut. Och ibland, alltså, som jag har vänner som säger så här: är det jobbigt nu? Ja, säger jag, det är jobbigt. Jag ser det. Så att det finns de som väldigt mycket läser in mig i bilden också. Mm. Ja, det är väldigt häftigt. Alltså, hur tycker du, liksom, har du utvecklats under det här, när tiden har kört? Liksom, om du kollar på de första bilderna du gjorde och liksom tänker in när du var på de två sista månaderna, hur liksom är skillnaden i hur du visualiserar bilden innan och sådär? Ser du bilden och vet vad du ska göra innan? Eller jag jagar mycket mer ljus idag. Alltså jag jagar ljus redan från början, men jag jagar ljuset mycket, mycket mer idag. Så att jag vill gärna jobba utomhus. Jag tycker det är väldigt, väldigt roligt att jobba utomhus. Även om jag tycker det är skitjobbigt när folk stannar och håller på att fota mig. Och tycker liksom, vad coolt, vad häftigt. Eller, vad håller du på med? Hur mår du? Och så där. Det tycker jag är skitjobbigt. Men å andra sidan så tycker jag det är jätteroligt att jobba med ljuset. Det har hänt jättemycket med min bildtekniska kompetens. Mitt fotograferande har ju utvecklats enormt mycket. Och jag ser mycket mer utav vad jag vill.
utifrån vad jag ställer upp bilden och hur jag jobbar med bilden i miljön. Vad vill jag ha med och vad vill jag inte ha med? Funkar det här? Och jag kan springa ganska länge innan jag hittar en yta som jag vill jobba i. Hur viktigt är internet i det här projektet för dig? Om du inte hade haft internet, hade du gjort det här då? Nej, jag hade aldrig gjort det här utan internet. Alltså det är helt en förutsättning för att överhuvudtaget jag ska känna att det finns ett intresse utav att fotografera är att det finns någon som tar emot det. Mm. Det är helt ointressant. Men du har ju kunnat ställa ut på Kulturhuset eller? Ja, men det är ingen som vill ställa ut. Det är faktiskt en fråga från en chattfråga här. När får man se bilderna på en utställning? Jag har inte kunnat lösa det rent praktiskt, men om någon ordnar en, alltså jag vet att det finns någon som har hjälpt mig att ordna lokaler och allt möjligt. Jag har inte löst det rent, jag vet inte riktigt. Jag vet inte hur jag ska göra helt enkelt. En öppen uppmaning till Fotografiska här. Helt enkelt. Har Stefan hört av sig nu? Har du skickat bilderna till honom? Nej, jag har inte skickat bilderna till Stefan. Men det är ganska roligt för att det som är spännande är att i fotobloggar eller i diskussioner så nämns vi som parallella spår. Mm. Alltså det är ingen som säger att hon är ett plagiat utav Stefan. Utan det, och så har ni sett Stefan, har ni sett Carl Alexandersson? Alltså ingen jämförelse. Vi gör verkligen olika saker. Han gör mer traditionella stormtroopers som är lite lustiga och håller i pistoler hela tiden. Medan mina stormtroopers... Ja, alltså de har väldigt mycket känsla. De är väldigt mycket mer familjefar. Liksom. Mm. När kände du att projektet började flyta på? Första veckan måste ju varit så att nu måste jag fota varje dag. Kommer man till någon punkt där det rullar på och blir en del av vardagen? Eller? Jag trodde att sådär, när det var 30 bilder kvar så skulle det vara lätt. Då skulle det vara nedförsbacke. Eller när man kom över 100. Eller när man kom över hälften. Då skulle det kännas att jag har gjort hälften. Nej, det har varit, alltså de värsta dagarna var de sista dagarna. Det var de största hindren. Och ju mer jag såg, alltså att ha 10 views är okej. Okay, att 60 views är okej. Okay, att ha 176 000 views är jävligt jobbigt. För helt plötsligt så börjar man inse att det finns någon som förväntar sig någonting. Jag gjorde samma sak igår som jag gjorde idag. Men hur ska jag göra det? Och jag vet att de visste ingenting om mig igår och de kommer troligen inte imorgon heller. Men fortfarande så var det liksom, det blev väldigt jobbigt. Det var väldigt jobbigt där. Och sen så, jag menar, ni ser ju att jag upprepar mig, men samtidigt så är det ingen ambition utav att upprepa sig. Jag har haft en ambition att varje bild ska säga någonting och en dag som är en dålig dag, då ska jag göra ett porträtt. Jag har försökt göra så få dagar som är dåliga dagar med bara porträtt. Har du någon känsla för vilken kanal som har varit mest vänlig för spridningen? Alltså var har du haft mest effekter i bloggosfären? Statistiken du visade var ju från din Flickerström. Flickor har ju varit min främsta delningsplats. Mm. Men det bästa stället där jag fått spridningen, det är ju Tumblr. Alltså, Tumblr ju. Mm. Alltså, det är där liksom, det är verkligen, de sätter fart på det. Men sen, alltså, Reddit är ju en grym spridningskanal. Det är det verkligen. Det ska jag lugnt säga. Och dela bilden. Den bilden som är, jag vet inte om jag ens kan bläddra här, jag undrar om den är med. Postar du själv bilder där då, eller var andra som postar? Både jag själv och andra. Den bild som har mest views, det var väl den första bilden, tror jag. Nej, det är inte. Alla ska gå tillbaka och kolla hur det såg ut. Den tredje bilden är den bilden som har, den har 22 000 views. Den är delad på Reddit. Alltså den fick sjukt mycket views. Och det är jag förstår det på ett sätt, men samtidigt det är en bild när de är på väg till dagis. Alltså, kom igen. Fast man ser kanske något annat i det, men för mig är det en bild. Eller till stranden. Ja, den är tagen i Göteborg faktiskt, tidigt på morgonen, på stationen. Alltså, var du tvungen att fråga Aron, eller be honom vara med och köpa de här dockorna liksom i början? Eller du kunde inte gjort det själv? Eller det lät som att du... Ja, nej, jag kunde inte. Jag, liksom, jag kände någon sorts... Skulle jag gå och köpa leksaker till mig själv för att jag vill fotografera dem? Nej, jag hade ju min... Ja, de blev alibit för att klara av att köpa dem. Sen snodde jag dem ganska fort. Och sen har jag fått använt dem. Och det ska jag också säga till Aron. Att jag använder ju dem med tillstånd utav dig. Jag vet det. Att jag ska säga att jag har ditt tillstånd. Och villkoret är att jag ska göra dem kända på internet. Så att det är liksom... Det är inte helt villkorslöst. Det blir slutordet. Vi har jättemycket applåder från chatten för din föreläsning, så att det verkar väldigt uppskattat.
Tack. Nu är det dags för nästa punkt och det är Nils prylar. Och vad blir den här gången? Ja, jag vet inte. Björn, skicka fram TDH. Jag är tillbaka på Tekniska museet för ännu ett avsnitt av Nils prylar. Ja, det är vi som är i Stockholms klassiska hits från 60, 70 och 80-talet. God eftermiddag. Tre låtar. Och ja, där kommer Nils. Just precis. Det är bra att du är här. Nu är det fredag och nu ska du ner i magasinet. Jag har plockat fram en riktigt kul grej, tror jag att du tycker. Spännande. Nu kör vi igen. Ja, Nils, vad har du hittat till oss idag? En trådbandspelare. För ljud alltså? Just det, för ljud. För ljud. Från 1895 alltså. Tänk dig då, ser du ståltråden här? Den är alltså 2 kilometer lång i sin mest extrema variant var den där. Och det här har man alltså ett liten elektromagnet som man kopplade till en kolkornsmikrofon som varierade strömmarna. När man pratade tydligt i mikrofonen så skapade den strömmar som, eller den påverkade strömmarna så att elektromagnetismen här avsatte magnetism på den tråden som gick fram med 60 cm i sekunden. Alltså snabbt gick den fram. Och då undrar man, vad tusan gör man sånt här då för? Jo, för 1895, då var det hype på telefonisidan. Sverige hade varit en av de ledande redan då. Vi är ju där fortfarande, tycker jag. Ledande telefoniländerna i världen. Så att det såldes 10 000-tals abonnenter fanns i Stockholm. Och då skaffade man liksom tillbehör till telefonen. Man kunde liksom sitta hemma och lyssna på opera, föreställningar och alltihopa. Och då kommer Valdemar Paulsen 1895 cirkus och åren efter så utvecklar han den här alltså apparaten som visas på Grand Hotel i Stockholm. Och då kunde folk tala till den här och så lyssnar man på sin egen röst sen också. Är du hemma, fröken Olsson? Är du hemma, fröken Olsson? Och att man kunde lyssna alltså på sin egen röst fram och baklänges, det var det häpnade Dagens Nyheters reporter över. Och det här är alltså redan så länge sedan, va? Och nu är jag fascinerad. Tänk att man spelade in det på järntråd. Så det här skulle man göra ett experiment med dagens unga. Att spela in "Jag älskar dig" eller något sånt där på en järntråd och ge till sin tjej och så de virrar runt handen. Det är stort. Tänk om man kunde ta något sånt där. Alltså jag gillar den här komplicerad, eller jag gillar den här enkla tekniken som berättar sin egen historia. Tittar man på den här noga så berättar den här historien själv egentligen. Det gjorde den tidens apparater. Man skulle kunna tänka sig en väldigt komprimerad variant för 5 minuters inspelning. Ja, alltså det gör det ju. Alltså, men vet du, en timme var ett par kilometer tråd. Hur menar du nu? Inte framtidens CD-ersättare med andra ord. Okej, tack så mycket Nils. Jättespännande. Vi ses nästa vecka. Det ser jag fram emot. Jag ska se vad jag hittar då för någonting. Nils får en applåd. Alltså Nils, vilken människa. Det är så fantastiskt när folk brinner för en sak. Det, liksom, det spelar ingen roll vad det är. Alltså, det är en trådbandspelare. Det är en rätt cool grej. Det är helt okomprimerat ljud. Det var underbart. Och han kallade det för enkel teknik. Jag tänkte bara, oj vad avancerat det var. Vad komplicerat att göra en sån grej. Så tittar man på den här så tänker man, oj men undrar hur den ser ut inuti. Den är också ganska mycket avancerad. Mycket tråd där. Liksom. Ja, det är mycket tråd. Men det blir ju enklare å andra sidan. Den är ju superenkel att använda. Det är häftigt. Det där var enklare teknik, men det där är enklare bättre användbarhet. Precis. Kan man säga. Mm. Några tankar? Nej, jag är helt stum över alltså, hela idén. Spelar in på tråd. Men en sån 5 minuters version har ju varit kul. Ett par hundra meter tråd bara. Så. Ett par kilometer, så? Ja, det var för en timme, va? Jag räknade lite snabbt här. Vi sa 60 meter i sekunden, för att fråga publiken. Jag räknade här snabbt. 60 gånger 3600, det är 216 000 meter för en timme. Gud. Det är alltså 21 mil.
Ja. Härifrån till Linköping för en timme. Prat, liksom. Ja. Det var inte bättre förr. Ja, det var okomprimerat. Ja, okomprimerat. Mm. Jag tror vi lämnar det där. Och så tackar vi dagens publik. Och så tackar vi Björn som har producerat. Och så tackar vi Kristina för en fantastisk föreläsning. Och programledarna för en bra insats. Och så säger vi trevlig helg till alla tittare. Och tack för att ni har tittat. Allting finns på studiobrons.se. Och nästa vecka har jag inte tjuvkollat vad det är. Men jag ska dra det i alla fall. Så att ni får hänga kvar lite till. Nästa vecka är det Per Åström från TV4 och jag tror att vi har en väldigt speciell programledare då också som är namn. Steffen Kristiansen från 23 video, så att det blir lite streaming video battle här i livestreamat. Ja, ni förstår. Det blir spännande. Kom tillbaka då, ha en trevlig helg. Hej då. Hej då. Hej då. Björn, rulla slutvinjett.